Je flash nebo no. Hej, pokom, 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 pokom! Sista, pano. A ne, to opět. Ano, to je down, pane. Nej. A jo, fuck. Sikt. I'm defusing the bomb. What? Wow. What? Jag är, alltså, men jag har ju games, så jag säger ju det. Eller hur? Så jävla tur. Han är skadad. Han var skadad menar jag. What? Second mid. Kör vi, kör rätt in. Shadow. Connector. Nice. Bra. Så gick ni eller? Just det, jag har det där. Ja, jag vet, jag bara blir helt... Ja, bakom mig. Gå hit, hit. En till. Kör vi, jag går för plantan. Okay. Vi måste... Nej! Nej! Fucking... Jävla aim punch två gånger. Jävla skit. Vi fick på en plant, det är... Helt jävla otroligt, va? Helt sjukt, va? Fjäll, helt galen. Smokad heaven. Helt galen. Fan, han blir helt försvinnad, va? De skjuter en huvud. Han skjuter, har sig, skickar. Älskar det vara uppskötta. Snacka om att du är tryckt in i ett hörn. Oj. Men Keston är så fucking snabb. Jävla snabb. Kolla, han passar mig gott. Han är där. Fucking Slenderman. Jävlar! Han bomben ligger. Han gick, han skulle gå hitåt. Så han är nog ramp någonstans. Ja. Nej. Oj, fuck, vad skönt, jag kommer där. Pusha hit snabbt. Ja, va? Va? Easy. Snyggt, fel. Död. Tunnel. Nej, han släppte. Dildo. Barrels. Spela på bomb. Bra! Alltså, kolla fel nu. Han var stått och varit kall lilla B och så bara... Jag dinkar honom! Bra! Pusha bakom. Oj. Är den dinkat den grabben? Jag behöver inte skjuta i HS igen, va? Han måste gå någonstans, det är bara att köra. Där ska jag då. Håll bara vinkel, Poppy. 10 sek. Ställ bara ett hörn. Jesus, vad mål är jag? Jag taggar halva! Den hamnar på YouTube. Nej, sluta! Jag tyckte inte jag var så jävla off heller! Åh, helvete! 46. Oh, shh! Okej, jag bajsade på mig precis.
Flashback. Next level motherfucker. Han har AK. Spelar ingen roll. En till här. En. Kan vara en till här. Den sista var här. Ja, det var en till. Väl också. Nice. Snälla, ge mig din autograf. Men, två, vänta. Mina budgivare ska helt. Nej. Fuck. Ram, eller heter. Ja, ni är åklassen. Gömde den. Spela på fel. Det är två mot den. Nice. Nice. Det är ju fint. Tack, tack. Han står uppe på kanten här. Wow, what? Movement. Nej. Fick du två där? Ja. Vad fan är det där? Den är bra, den är bra. Kan vara CT. Short. Nej, han är short, va? Short. Oh! Lär mig. En, gå in tillsammans, gå in tillsammans. Vi måste in och lägga. Jag ser det. Vart? Nej, boosten tror jag. Död. Någonstans där. En fjärde. Jag vågar inte planta riktigt. Planta. Håll. Koffins. Kanske. Varsågod. Eller så han backar. Båda sitter. Och smaka bort banan. Okej. Sista var banan. Nice. Throwing flashbang. Ja, Holmes, vad gör vi? En till, va? Ja, en till. Kloss. Helvete. Bomben. Vänta med bomben. Han bara kör. jag kan ju inte träffa ett skit. Det är ju... Jag bara missar hela jävla tiden. Han är... Du har, det är bara att du har det här. Alltså. Ja, det är bara att köra. Bara ta det. Fortsätt att veva. Då chillar jag. Nu tappar jag konferensen. Vad är han? Sätt det. Ja, sätt det. Skit i det. Konferens kallas det. Vad grymt. Jag är så vit. Där. Kör nu. Jag är jättevit. Ingen är på sight. Så jag en kille, jag fick Ara. Den kan vara plus. Upp, en close. Kan vi inte hoppa upp den här så här? Jag fingrar mig själv. Frågan om de har halvtasket med pengar nu också. Åh oh, jävla 36 flash. Holy shit. Nja, jag tror de... Ja, det var det jag sa. 32 flash till dig. Jag tänkte så rätt eller vad det var. Ja, kolla fram med området. Nej! Oh.
CS är short. Mid. Ja, sista mid. Bakom. Åh! Den flashen. Asså. Det är dåligt asså. Men vad? Har du relat dem? Easy asså. Fan vad enkelt. De släppte den. Nej. Nej. Du vred hår. Du har ingen jävla aning. Vafan. Där har jag också. Åh, B-trycken alltså. Oj. Två skott. Två skott. Kör, det var bara två pers kvar. Ja. Åh! Wow! Åh! Oh! Woho! Kan vara ute. Ute, ja. Not like this. Det är det jag säger, sånt. Nu, ja, han är här, han är så... Stör inte! Han är inte så... Nej! Så... Vad gör han? Kör ner dig... Nej, det är en död kropp! Det är en död kropp! Det är en död kropp! På tåg, okay. Mitt tåg, kom sig. Hoppa ner. Inget kit. Ring upp den på Youtube. Den läggs upp på Youtube. Hello Youtube! Squeaker du. Nej! Nej. Nej, va? Akta på dig. Bakom C då? Bakom ute då? Vad är kit då? Ja, jag är här. Höga, heaven. Kit ligger här också. Kitchen. Oh my god! Jag kom här! Nej, jag missade honom! Yes! Det är beredda mitt liv! Åh oh, jävlar! What?
var inte så orolig. Easy. Jag har en big dick. That is a big dick. Yes. Det var rolig! Ja, det var fan rolig. En kyrka. Bananer va? Man kan vara bananer. Jag ska bara släppa banan. Jag måste sätta. Plantan inte default. Åh! Åh, jag spräckte. Bra. Borde. Tre skott, Christian. Tre skott. Ja, men det behövs bara ett. Behövde 17 precis. Nej, jag behövde två. Tre behövde jag fan. Behövde fan tre. Du behövde 17. Ändå upp åt där. Där. Catwalk. En till. En till. Ja. Död. Sista bil. Mörker. Vad gör du med? Sista bil. Nej, jag missade allt där. Gå med då. Ja, Atler, vi bara stänger ner den här fullkomligt. Ja, ja, lätt. B. Nice. Vi bara stänger ner. Lätt. Vatten. Kloss. Snyggt. Jag missade han totalt där alltså. Ja. Märkte detta. Flashbang out! Han var så vit! Sitta spara av. Aj! Vad hände? Ja, det har! Jaha! Oh, Jesus Christ! Nice. Blir jävla vapen och dess. Master. De håller vapnen. Master. Minus 50. Alltså vad fan är det för jävla pik? Ta pistolen. Nice. Han är dålig. Han har autosniper. Jag har kit, annars. Det är lugnt. Jävlar! Bromance, lita på varandra. Heaven. Dör heaven. Bra fjäll. Tack så mycket. En till heaven. En till död heaven. Jag har inga tullet! Ja, du är helt sjuk i huvudet.
jävla ryss alltså. Sista är stars. Titan. Ju mer. Jag vill ha is. Nej! Fuck. Pratar? Ja. Han hade mic. Han köpte snabbt. Vad han ska för nu då? Tissepaus. Ja. Tissepaus. Åh, oh, jävla Ren. Vi tar det. Just lugnt. Fucking piece of shit. Han visste. Till. Oh gee, alltså de är för bra för mig. Det är helt galet. En kommer se det. Han ser det. Han är nailad sönder alltså. Han kommer in, eller vet du? Skämtar du med mig? Nej, what the f... what the fuck? What ja, okej. Okay. Två stycken. En till. Han är där. Alltså, det där var ju... Jag har kiss, heter den här killen. Snyggt. En coffins. New books och coffins. Nice. Visst. Oj. Okej. Ja. Oj. Ja, visst, så. Sist. Oj. Ja, plant. Ja. Short. Så jag såg också. Nej, det var... gick fint. Easy! Easy! Ja, ingenting är easy efter den här runden. Kom, B. Den bomben ligger till spawn. En i smocken! Sista! Sista väl då, eller? Nej, borde. Jag hämtar bomben och går B. Akta så att han är mid. Nej, han är CT. Okej. Du kan gå A då, vi har lagt till alltet. Så jag kör alla. Han är fast. Och han får mig också! Nej. Det här var pinsamt av mig. Kul där 1-8 han gör. Han är halva borde vara eller? Tack jag träffar honom säkert. Ja. Oh. Hi you two. Hello. Oh. Ja, men en mot monster. Han är uppe korta. Är du med mig? Blå? Ja, blå? Ja. Han är. Ja. Han är uppe. En uppe. Ja, snyggt. Precis så ni menar. Det var för skjuten information i samtidigt och vi säger dem. Det makes sense. Ja, det blir lite, när man ska säga något och så ser man någonting som händer så ska man säga det också så blir det så här. Kör samma. Nice.
Ja, det är så jävla fick en retake. Vad är helvete? Passa bomben innan ni gör det. Innan ni går fram. Men då, jag ska ta fucking AK. Jag ser ingenting nu. Ja, det var sista. Hur skulle du ta AK? Det var så jävla vit. Jag hörde ingenting, såg ingenting. Alltså, jag får panik för min mus scrollar. Var nöjd. Åh, lägg han! Lägger han? Han går short. Yes, nice. Oh, yeah. Jag sitter och applåderar. Ja. Kacka, vad vill du ha? De andra två är låga. Ja, de är. Sista låg. 10 HP. Toss. Molotov. Han skopar. Skopar. Ja. Nice. Easy. Ja, inte upp än. Inte upp än. Inte upp än. Inte upp än. Men jävligt klocks. Det är en gap i smoken. Jo, uppe. Fuck. Fan, tog han sig. Koffins. En i kvart. En kommer se det. Push it. Push. Allt F10 var det va? Flashbang out. Nej, jag var inte så orolig. Easy. En kyrka. Bananer, va? Jag kan vara bananer. Jag ska bara släppa bananer. Jag har sett. Plantan inte default. Åh! Åh, jag fick högt. Bra. Ingen skada.